sett vad jag behövde se. Jag har sett sken av uppenbarat ljus. Nu kan jag dö, nu kan jag gå i fri. Jag har fått se att frälsningen är här. Nu har jag sett vad jag behövde se. Jag har sett sken av uppenbarat ljus. Nu kan jag dö, nu kan jag gå i frid. Jag har fått se. Välkomna till Landa kyrka denna underbara kyndelsmässodag. Och jag ska läsa evangeliet och dagens evangelium är hämtat från Lukas kapitel 2, verserna 22-40. När tiden var inne för deras rening enligt Moses lag tog Josef och Maria Jesus till Jerusalem för att bära fram honom inför Herren. Det står nämligen i Herrens lag att varje förstfödd av manskön ska helgas åt Herren. Och för att offra två turturduvor eller två unga duvor, så som det är föreskrivet i Herrens lag. I Jerusalem fanns en man vid namn Simeon som var rättfärdig och from och som väntade på Israels tröst. Helig ande var över honom och den helige ande hade uppenbarat för honom att han inte skulle se döden förrän han hade sett Herrens Messias. Ledd av anden gick han till templet och när föräldrarna kom in med barnet Jesus för att göra med honom som det är sed enligt lagen tog han honom i famnen och prisade Gud och sade: Herre, nu låter du din tjänare gå hem i frid som du har lovat. Ty mina ögon har skådat frälsningen som du har berett åt alla folk. Ett ljus med uppenbarelse åt hedningarna och härlighet åt ditt folk i Israel. Hans far och mor förundrade sig över vad som sades om honom. Och Simeon välsignade dem och sade till hans mor Maria: detta barn ska bli till fall eller upprättelse för många i Israel. Och till ett tecken som väcker strid. Ja, också genom din egen själ ska det gå ett svärd. För att många innersta tankar ska komma i dagen. Det fanns också en kvinna med profetisk gåva, Hanna, Fanuels dotter av Aschers stam. Hon var till åren kommen. Som ung hade hon varit gift i 7 år. Sedan har hon levt som änka och var nu 84 år gammal. Hon vek aldrig från templet utan tjänade Gud dag och natt med fasta och bön. Just i den stunden kom hon fram och hon tackade och prisade Gud och talade om barnet för alla som väntade på Jerusalems befrielse. När de hade fullgjort allt som föreskrivs i Herrens lag återvände de till sin hemstad i Nasaret i Galileen. Pojken växte och fylldes av styrka och vishet och Guds välbehag var med honom. Så lyder det heliga evangeliet. Lovat vare du, Kristus. Vad underbart, vilken text. Det är ju fantastiskt att få läsa de här sakerna. Det var långt och många verser. Och jag har faktiskt 3 delar som jag skulle vilja lyfta fram i det här. Och det är räddningen, det är svärdet och så är det livet med Gud.
Vi börjar med räddningen. Symeon, han profeterade sanningen om Jesus. Han är frälsningen personifierad. Frälsningen har inget med dig och mig att göra. Jesus är frälsaren, men också frälsningen. Precis som Symeon profeterade. Det finns inget du eller jag kan göra eller tillägga som påverkar frälsningen. Det är hans verk fullt ut. Hans verk helt suveränt åt alla folk. Ett ljus profeterar Symeon om för hedningarna och en räddning för ditt folk Israel. Det finns en räddning för alla folk och den räddningen är Jesus. Samtidigt profeterar Symeon att detta barn ska bli till fall eller upprättelse. Det ska inte bara bli omtyckt och mottaget utan även avskytt och bortstött. Det finns inget så radikalt som Jesus. Han är frälsningen. Det innebär att det finns ingen annan väg. Han är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern utan genom honom. Vi kan tala om Gud i allmänna ordalag. Men när du börjar prata om Jesus, det är då saker och ting växer till liv. Räddningen, den är redan klar. Det är fullbordat. Frälsningen finns redan här. Men sen är det vårt val om vi vill ta emot det eller inte. Det är inte Jesus, han som är frälsningen personifierad, som ställer dig eller mig utanför. Det är inte han som stänger porten. Han är den som har öppnat den. Han är till och med porten. Men vi har ett viktigt val att göra. Och det är att välja att gå in eller stanna utanför. Sen har vi svärdet då. Symeon talar om svärdet som ska gå igenom våran själ. Det står så här i Hebreerbrevet 4:12. Guds ord är levande och verksamt. Det är skarpare än något tveeggat svärd. Och det genomtränger till och med själ och ande. Det skiljer själ och ande. Led och märg. Och det dömer över hjärtats uppsåt och tankar. Guds ord. Ja, det är givetvis skriftens ord. Men det är också Jesus som själv är ordet. Livets ord eller livets ord är inte bara en församling i Uppsala utan det är framförallt Jesus som är livets ord. Och svärdet är en väldigt bra bild på helgelsen. Den process som vi genomgår egentligen varje dag fram till den dag då vi ska få erfara den slutgiltiga frälsningen. Då vi ska möta vår Herre ansikte mot ansikte. Svärdet, vad är det? Jo, det är det verk som den helige ande vill göra i oss. Ordet talas, men hjälparen, den helige ande, är den som utför verket. Det är vår Herre som står bakom även helgelseprocessen. Det är inget vi själv styr över. Det enda vi kan påverka det är om du eller jag säger, ja, jag vill vara en del av den processen. Livet, det drabbar oss alla. Vi är med om saker som jag tror vi helst skulle vilja slippa. Det kan ha med val vi själva gjort eller andra gjort eller direkta konsekvenser av syndafallet. Och när det sker kriser i våra liv kan vi låta Herrens svärd komma in och tränga in i oss och beröra. Och det här svärdet det ansar bort de sakerna som vi inte ska gå och bära på. Och det här kan jag säga, det kan vara en smärtsam process. Jag tror vi alla har fått erfara det på olika sätt. Men om vi tillåter Herren göra sitt verk i oss så kommer vi bli starkare. Och vi kommer bära en bättre frukt på andra sidan. Herren vill vidröra ditt och mitt hjärta. Och nå ända in i det mörkaste rum som vi kan ha där inne och komma med sitt ljus. Och för att många, som det stod, innersta tankar ska komma i dagen. Och det här gör inte Herren för att göra bort oss.
utan för att avslöja, för att sätta oss fria. Herrens verk i oss är aldrig för att bryta ner och förgöra, snarare bryta ner för att bygga upp. Det är ungefär som när du bygger muskler. Du får större muskler och blir starkare genom att träna. Och det är en process du gör som får, du får träningsvärk. Det gör ont. Och det är för att muskeln i din kropp först bryts ner. Den får en liten blödning. Men sen när den har läkt så blir den starkare. Och detsamma gäller ditt liv. Och flyr vi undan eller försöker undvika den här processen så kommer vi aldrig växa som människor. Och det är lite som om du eller jag köper ett gymkort men vi går aldrig dit. Sen har vi det sista då, livet med Gud. Jesus, ja han är vår frälsare men han är också vår förebild och vår broder. Det stod att han växte och fylldes av styrka och vishet och att Guds välbehag var med honom. När Josua skulle inta landet, det var efter Mose. Han skulle inta landet efter 40 år i öknen. Så står det på tre ställen i Josuas första kapitel. Och där vill jag uppmuntra dig att läsa. Där Gud uppmanar honom att vara stark och frimodig. Det handlar om en styrka och en frimodighet som man kan kliva in i. Det här var någonting helt annat än den muskelverk som jag pratade om precis innan. Det här är en styrka som Josua skulle bara inta och kliva in i. Det skulle bli honom givet. Och det här är samma styrka som det står om i texten. Att Jesus fylldes med styrka och vishet. Det finns alltså en annan dimension i våra liv av styrka och vishet. Som står över denna mänsklighetens möjligheter. Josua då, jo, han stod inför landet som var honom givet, står det. Det var deras land, det förlovade landet. Men för att det skulle bli en verklighet så var det, jag tror det var 43 kungar han var tvungen att strida mot. Och jag tror det här gäller i ditt och mitt liv också. Vårt liv är oss givet. Men vi behöver också inta det. För att få leva det fullt ut. Vi kommer behöva strida en hel del. För att detta verk ska fullt ut få synliggöras i våra liv. Och jag tror att det är många av oss som missar den här dimensionen. Att få kliva in i en styrka som finns. Som vi kan få oss givet. Jag tror att det finns saker i våra liv, ditt och mitt. Som vi aldrig kommer få erfara. Med mindre än att vi kliver in i denna styrka. Och det här är min uppmuntran till dig idag, denna kyndelsmässodag. Att kliva in i detta. Låta det livet som du har fått bli ett liv där Gud får vara verksam. Och då tror jag livet blir väldigt, väldigt spännande. Så ta emot frälsningen genom Jesus. Låt svärdet vara verksamt, låt den helige ande verka. Och så kliv in i det liv som Gud har tänkt för dig. I Jesu namn. Amen. Thank you.
Nu ska vi få stilla oss i bön, kyrkans förbön. Vi ber. Herre, vi vill denna stund, denna kyndelsmässodag, lyfta fram våran kyrka. Herre, vi tackar dig för ordet, vi tackar dig för bönen, vi tackar dig för sakrament. Herre, vi tackar dig för den öppenhet vi får ha i våra församlingar och gemenskap. Mitt i dessa coronatider får vi ändå mötas på olika sätt. Herre, hjälp oss att bara fortsätta den vandring som vi får göra tillsammans som kristna syskon. Herre, vi ber för våran bygd. Vi ber för vårt samhälle. Vi ber för Landa, för Åsa. Vi ber för hela Löftadalens pastorat. Vi ber om en levande och trygg miljö. Tack Herre för att du är med oss här i vårt samhälle. Och Herre, vi vill lyfta fram vårt land, Sverige. Vi ber för våra ledare, både i samhället men också i kyrkan. Det är många svåra beslut man ska fatta och vi ber att du ger dem vishet och styrka att stå fasta för det som är sanningen och det som är rätt och riktigt. Herre, vi lever i en värld som är fullt med lidande. Människor förföljs för sin tro. Människor får uppleva svårigheter, kriser på olika sätt. Covid, olika saker berör. Herre, vi ber för dem som just nu får möta på smärta. Vi ber att du lyfter av den börda som de bär på och kommer med balsam. Tack Herre att vi denna dag får lägga våra liv i dina trygga händer. I Jesu Kristi namn. Amen. Så ska vi också tillsammans få be den bön som vår Herre Jesus Kristus själv har lärt oss. Vi ber tillsammans. Vår Fader, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss ifrån det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och Herren bevarar dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig sin frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.